Nej men, hörru, Atlas, försiktiga. Alltså, när han dricker med, när han dricker vatten och glas så gör han såhär. Alltså han liksom ska andas in vattnet, det är jättekonstigt. Men, och välkomna till Atlas fyller ett år filmen. Ett år, ja du. Hur har det här året varit? Älskling, vad tycker du har varit jobbigast under det här året med Atlas? Jag. Vad garvar du åt? Hallå? Det har inte varit jobbigt. Det var stundtals. Jag har tänkt mycket på det här. Och alltså jobbigast var ju somras när han, den här separationsfasen. Det var jobbigast. Det har varit helt klart. Ja men den jobbigaste tiden. Men jag tycker generellt inte att det här var, det har varit jobbigt att ha barn. Jag tycker inte att det är jobbigt att ha barn. Alltså det som är jobbigt är ju att inte anpassa livet efter barn. Så när man typ gör saker som är för ens egen agenda. Om jag tar med honom kanske på en lunch med en kompis en fredag, så tänker jag så, åh vad trevligt, då ska vi sitta här i 3 timmar. Ja, det tycker ju inte han är trevligt. Så då blir det skrikfest. Eller om jag vill runda med någonting på Sara och ta med honom dit. Så länge man gör saker som bara Atlas vill, så går till parken och går och gör sådana saker, då är det inte jobbigt att ha barn. Men när man ska ha sin egen agenda och släppa med dem, det är då det blir dålig stämning. Nu ska vi åka till Leos lekland. Men jag gör det, så ska ni få se på ett ihopklipp av Atlas liv under det här året. Från att han låg i magen till att han kom ut till idag. Häng med! Jag fattar inte, för jag kan liksom inte tänka på någonting annat. På mat. Stan. Va? Stan. Får jag berätta för någon? Är det en kille? Jag fattar inte vad du säger. Jag har. Nej. På riktigt. Vadå? Att, va? Varför? Varför vad? Världens roligaste idé är ju att berätta för er att jag är gravid på det här sättet. Och det är nämligen hur jag har berättat för några av mina och kära. Först ut är min mamma. Hör du vad jag säger? Ja. Du hör vad jag säger? Ja, men inte så bra. Men du ska inte höra vad jag säger. Du måste ha en mer låt. Jag. Ja. Ska. Ska. Bli. Bli. Mormor. Jag ska bli mormor! Är det sant? Oh! Nej! Jag ska bli mormor! December. Nej! December. I december. I december. Det är så. Blir det den 5 december? Jag tror det. Okej, vad tror du? Tror du att det är en flicka eller en pojke? Jag tror tjej till sista minut. Men nu börjar jag få lite att det kommer in kommer blå och rök, tror jag. Han gillar ju ändå Peter. Han ska vi göra det idag då? Jag har alltså skått. De har med sig kuvertet. Nej, har ni? Va? Ni har hållit det? Ja, jävla jord. Ska vi göra det nu? Ja! Ja! Så! Bra då! Hur mår jag och vad händer? Alltså grejen är såhär, mellan förra videon, då var det liksom mellan vecka 4 och vecka 13 händer det ju liksom så mycket. Sen nu de senaste 2 veckorna, det är liksom såhär, jag skulle säga en stor grej som har hänt. Eller 2 kanske. Alltså mage, det har ju blivit lite mage. Alltså om ni tittar så är det, alltså det är liksom...
Det är inte mycket. Och sen tänkte jag att vi skulle prata om graviditeten hittills. Eller hittills och hittills. Eller kanske säger avslutet av graviditeten. Final countdown. Nu är det 2 veckor kvar. Och det känns, kan jag säga. Jag mår typ illa hela tiden. Har svårt att sova, har svårt att ligga, har svårt att sitta, har svårt att gå. Alltså du vet, bara vara. Jag tänkte att ni kanske vill se hur magen ser ut. Jo, men den har blivit helt klart större. Alltså, nu är den ju stor. Mucho. Mucho, mucho grande. Dag är Baby, eller Atlas, som vi har döpt honom till. Atlas kan heta. Han är 7, 8, 9, 10 dagar gammal när vi spelar in den här filmen. Jag tycker vi börjar på en gång. Vi dyker in i rörlig bild när vi är på väg till operationen. Nu är du power girl. Nu är jag superpeppad och power och... Alltså jag är... Men så här kommer de 3 sista bilderna på mig och Douglas. Medan vi fortfarande bara var 2 i vår familj. Tänk att vi kom in till sjukhuset 07.30. Och redan 08.25 kom han ut ur magen. Var redan förvarnat mig att om han inte skulle gråta. Så skulle de ta honom direkt till ett rum bredvid. För att rensa luftvägarna och se så att allting är bra. Eftersom att det är vaginalförlossning så är risken ganska stor. Att barnen inte riktigt har fattat att de har kommit ut. Så de behöver liksom en liten hjälpskjuts. Men Atlas är en supersmart bebis. Han förstod det på en gång, så att när de tog ut honom så började han gråta på en gång. Och den, alltså den känslan att få höra det så här. Jag var otroligt, så då fick jag honom på en gång till bröstet. Det går ju inte så klara känslan. Alltså jag trodde att man kunde föreställa sig hur det skulle vara att bli mamma. Men det går inte, det är helt omöjligt att föreställa sig hur det känns. Och sen så kom Douglas in med honom till mig och så fick jag liksom känna på honom lite mer. Grattis! Tack! Allt har gått bra. Vad härligt. Fick du bra med mamma också? Allt har gått bra med mamma. Ja, bra. När de la honom på mitt bröst så sög han tag och började suga på bröstet på en gång. Det är ju också något, alltså det är så otroligt hur kroppen fungerar. Tänk att han har de reflexerna i sig. Alltså liksom la honom på bröstet och det första han började göra. Sen låg jag där och jag kommer ihåg, det finns en bild när jag ser ut så här. Då säger Douglas så här, är jag verkligen mamma? Dagens vlogg tänkte att ni skulle få lära känna Atlas lite. Åh, älskling. Mamma är en nybörjare. Du är nybörjare på livet och mamma är nybörjare på mamma. Vi väger dig nu, älskling. Och mäter dig här. Pappersnapp är med. Tack. Oj, du. Nu väger han 4,4. 4,4 väger han. Okej. Okay. Vet du hur det går? En vanlig dag till maten. Första gången vi testar den. Älskling, du är så duktig. Ser ni? Har ni fått vara med när Atlas har lärt sig någonting nytt? Har ni verkligen fått lära känna honom idag? Oh my god, vet jag precis hände? Här låg jag och ammade Atlas. Och från ingenstans så vände han sig till sidan, från rygg till sidan, av sig själv. Han är så gullig. Jag tror att Atlas tycker om att bada. Nu är Atlas 6,5 månad. Hej. Hej. Ska du pussas lika mycket som jag gör? Det är mysigt som finns i hela världen. Ja. Vår nya grej är att Atlas äter naken. Och sen ska vi hoppa i pyjama. Så ska vi se. Vad kan en 6 månaders bebis? Vad kan du? Vad kan du? Kan vi få ett leende? Kan vi få ett leende? Vad kan du? Ja. Kan du sitta? Kan du sitta? Kan du sitta? Ja, det kan du. Och dagen D. Idag är Atlas
namngivelsedag här på Dalarö. Det är dagen D, det är dagen A. Dagen A. Förstår ni? Jag kan inte förstå det, så jag måste säga det en gång till. Förstår ni hur snabbt tiden går? Han har alltså varit utanför min mage lika länge som han var i min mage nu. När jag visar någon mat till honom som han vill ha, då börjar han smacka så här. Vill du ha mer? Nämen! Du är duktig. Hej! Va? Hur gullig är du? Ah, kan du gå och kolla vad jag kan? Jag fick höra att barn ofta säger pappa före mamma för att oftast är det mamman som är mest hemma med barnet. Och då pratar mamman om pappan mycket. Så jag har ju då tvärtom, från att han var jätteliten, försökt säga mamma, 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 mamma hela tiden. Eller hur? Mamma, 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 mamma. Mamma, mamma, mamma. Nu är vi på Lekland här i Bromma. Vadå, vad händer, händer någonting? Aj! Alla, kom! Hur stor är du nu? Du är ettårig. Ska vi visa hur duktig du får gå? Han vill hålla i handen hela tiden, men han kan verkligen gå utan. Obehagligt att jag tappade kameran här i, bara på en sekund. Så bara kunde jag inte hitta den. Men det här är roligt. Det är kul. Jag ser så rädd för basiller här också. Fick den här bollen rakt i munnen. Oj. Det här är kul. Oj. Ja, vissa barn är hetsigare än andra. Med detta vill jag säga att det var så mysigt. En sling. Nu är det lite mycket. Med detta, för tredje gången gillt, vill jag säga att det är väldigt mysigt i spädbarnstiden, men nu är det så roligt. Det blir bara roligare och roligare och roligare. Och om ni ser, han är liksom så här, han busar liksom med Douglas idag. Det är liksom, det är en personlighet som börjar komma fram. Ja. Tack för att ni vill följa oss och tack för att ni tittar. Och hoppas ni har en underbar vecka. Hej då!